Om du tar den. De säger att det har gått för långt och att det är för sent och att det är någonting som har gått sönder. Vad är det som har hänt? Jag förstår inte. Vi hade ju allting. Allting var bra. Var det inte? What's your name? 6x1 radio check. Allah intakam minnem. Allah khalhaqna minnem. Awainak Allah, awainak Allah. Vi har skapat det som vi mest fruktade. Av rädsla för att drabbas av krig och död och lidande så har vi skapat det som kan förgöra oss alla. Vapen för att skapa trygghet och fred. Tillväxt och inte harmoni för att nå lyckan och drömmarna som vi alla en gång drömde. Välstånd istället för kärlek. Avstånd istället för närhet. En värld utan empati. Var är alla på väg? Varför är det så bråttom? Vad är det vi är sena till? Är det av längtan eller oro som vi springer? Ytan är en lögn. Hjärtat rusar över himlen, in bland molnen. Och nu är vi någon annanstans? Här. Är det här som vilan och stillheten finns? Tänk om det är för sent. Tänk. Om det bara finns tårar kvar och ingen tröst.
Är det här jag ska säga, det blir bra? Är det nu jag ska säga, ge inte upp? Jag säger, skynda dig. Världen går isär. Avståndet, klyftorna mellan grupper av människor bara ökar. Några slåss för att behålla världen som den är. Andra tigger på gatorna, skriker ut sin förtvivlan. Eller beväpnar sig. Över himlen, in bland molnen. Och nu är vi någon annanstans. Andersson? Ja, hej, kan du vara snäll och komma in i mitt rum? Naturligtvis, men kan det vänta till efter lunch? Jag har 26 besök inbokade, förstår du? Hej, har det hänt något? Ja, du, det kan man säga att det har. Just det, ekonomin. Vi riskerar att dra över våra budget. Åh nej! Ja, du, och den här gången är det kris på riktigt. Jag fick ett samtal från högsta ledningen. Högsta ledningen? Nej, högsta ledningen den här gången. Vad sa de? Och de sa, vi måste spara. Ja, utgifterna för varenda människa som ska ha hjälp och omsorg, de skenar ju iväg fullständigt. Vi måste dra ner på allt. Vi får ta färdtjänst, assistans, färdtjänst. Ni gör av med för mycket pengar, ja, men så enkelt är det. Försöker jag nu säga nej till allt? Ja, då måste du försöka mer och bättre. Effektivisera. Säg nej oftare. Hela tiden. Nej. Alltså, vi får inte dra över den här budgeten. Nej. Det får vi inte, för då förstår du. Då kommer de att börja avskeda chefer. Ja, och handläggare också. Nej, men... Du, ta det bara lugnt och jobba på. Vi måste bara fixa det här. Vi måste. Så, sätt fart. Försöka, jag lovar. Goda. Du är inte. Jag har en remiss här om rehabilitering. Varsågod. Jag behöver det verkligen för att kunna... Jag fortsätter jobba och betala skatt och sånt där som jag alltid har gjort. Jag orkar inte jobba.
jag ser här att ditt läkarintyg är väldigt gammalt. Med färdtjänsten är det så i alla fall. Att det är helt orimligt med mina arbetsresor. En resa som ska ta 10 minuter tar istället 1,5 timme. Ja, för bilen kör runt halva regionen och lämnar och hämtar andra innan de lämnar av mig. Ja, men det är klass för samåkning och sådana är våra regler. Så när jag kommer fram till jobbet är jag så tut och slut att jag gör ett sämre jobb och jag orkar inte jobba lika länge som jag annars hade gjort. Nej, men sån är regelverket och vi kan inte hjälpa dig. Jag tycker däremot att du skulle kunna vara lite tacksam över att du bor i ett land som ens har färdtjänst faktiskt. Men de kör runt med mig som ett kolli. Jag vill kunna göra ett bra jobb, men jag orkar inte. Kan inte. Nej, däremot så ska du inom 14 dagar inkomma ett nytt läkarintyg. Och sen blir det en utredning som kommer att visa om du ens är berättigad till färdtjänst överhuvudtaget. Men avslag! Eliminera de hjälpsökande. Eliminera? Men hur? Ja, men det har vi historiska exempel på. Det är inga problem. Det kan vi nog hitta på. Det går bra. Men kan vi verkligen det? Ska
skulle för sig lösa ganska många problem, men... Du, om det är högsta ledningen som har tagit beslutet, då är det deras ansvar. Vi gör bara som vi blir tillsagda. Vi lyder order. Direktiv. Ja, och regler är regler. Visar att världen är uppbyggd av ett både enkelt och komplicerat system av logik och konsekvens. Vi är alla delar av detta system. Och det är våra handlingar som avgör hur livet utvecklas. Ja, hur utvecklingen framskrider. Hela världen är uppbyggd av en enda lång kedja som hör ihop och som får sin logiska förklaring i konsekvensen. Eller hur? Har alla förstått? Säg så här då. Vi kan ta en människa. Vi kan kalla henne för Gunnhild. Hon håller upp dörren för en annan människa, vi kallar henne för Ursula. Då skapas det en god energi som leder vidare till fler människor. Men om Gunnhild istället slänger upp dörren i ansiktet på Ursula, vad tror ni händer då? Jo, då skapas det en väldigt negativ energi som leder vidare. Så det är väldigt enkelt allting egentligen. Är vi snälla, då blir det snällt. Och är vi dumma, då blir det väldigt, väldigt dumt. Så det är alltså våra handlingar som avgör vad som händer oss i livet. Och vi kan själva se till att göra våra liv till ett bra liv. Ja, så om nu Gunnhild då möter... Nej. Jag sa nej. Du säger att allting är enkelt och logiskt och hänger samman. Ja. Men det är inte så. Nej, det stämmer inte. Det är inte sant. Du, jag har faktiskt studier här som klart och tydligt visar att mina teorier är ytterst. Du, mitt liv säger något helt annat. Det är inte riktigt en följd av mina handlingar att jag är funktionsnedsatt. Det är inte en följd av ett barns handlingar att han eller hon föds i ett land där det är brinnande krig. Nej, alltså logikens lagar har svar på de flesta av de här frågorna. Och som sagt, jag har studier som visar att mina teorier är ytterst hållbara. Det är inte deras gud, eller dina studier, eller statistik som belönar människor för deras handlingar. Om det skulle finnas en konsekvens så som världen ser ut, då är världen verkligen ond. Men du, om inte allting ska urarta i fullständigt kaos, så måste man ha någon slags hållbar teoretisk struktur som man kan förhålla sig till i all sin dag. Men du, tänk om allting är kaos. Tänk om allt det här, ordningen och strukturen som vi har hittat på, du har hittat på. Tänk om det var någonting som jag hittat på för att stå ut. Ja, men mina teorier, de säger att min forskning... Tänk,
allting bara är infall, tillfälligheter. Mina studier som jag har jobbat så mycket med, de säger faktiskt att... Tänk om alla har fel. Alla har fel. Är inte frågan, vad handlar allting om? Och vad finns det som vi kan tro på? Verkligen tro på. Jag vet! Tur och otur är varandra de. Jag vet det. Jag känner naturen är med mig. Och då kan jag göra precis vad jag vill. Fly! Flow! Men sen är det... Man får omkull ett glas och turen rinner ut. Det tar slut. Tar slut? Jag tror på min farmor sa. Ingenting som hon har sagt har någonsin varit fel. Om jag bara kommer ihåg min farmor så är allting bra. Vad sa din farmor? Att det var bra att jag dök när jag var. Jag tror vi måste ha en stark ledare, en chef liksom, en president eller kung. Så vet man, man bör inte vara besviken hela tiden. Någon som säger till vad vi ska tro på, en som säger till vad vi ska göra. Men vad ska den där kungen säga då, menar du? Älska alla eller döda alla? Vad som helst. Precis vad som helst. President, kung. Jag tror på tjejen som på Nyhetsmorgon på TV4. Vad är hon heter nu igen? Va? Tilde. Va? Tilde de Paula. Precis. Tror du på henne? Ja, just. Tror du på Tilde de Paula? Hur menar du då liksom? Alltså hon är så himla bra. Hon är så trovärdig liksom. Ja, jag tror verkligen på henne. Hon sitter ju bara där och flinnar. Hon säger ju inne. Och du, vad tror du på? Länge sedan, innan det här med vetenskapen och allting, då trodde jag att allt var möjligt. Jag trodde på kärleken. Jag trodde att allt var en enda lång berättelse, att jag kunde göra så att det var ett lyckligt slut. Och nu? Nej, nu tror jag inte på det längre. Nu tror jag inte på någonting faktiskt. Nej, det går inte. Det är för sent. Men du snälla, nu har du missförstått allting. Har jag? Ja, det är bra. Allting är möjligt. Allting är fortfarande möjligt. Ja, men folk säger att det är omöjligt. Folk? De folk vet ingenting. Inte? Nej. Allting är fortfarande möjligt. Det är så. Är det? Ja. Och det vet du också. Jag har bara glömt bort det. Jag ska visa dig. Kom. Jag ska visa dig. Kom. Välkommen! Hjärtligt välkommen! Jag är en vagabond.
Vänta, vi kommer ju inte in! Nej, det finns en ingång på baksidan, men jag tror tyvärr det är fullt här ikväll. Fullt? Det finns ju mycket plats som helst här ju. Precis, hon ska ju fira på bröllopsdag. Ja, men här är allting reserverat. Har ni inte någonting ledigt? Ja, jag skulle kunna ge er ett bord i den andra avdelningen då. Andra avdelningen? Ja, i den andra. Här, i den främre avdelningen, här, serverar vi våra stamgäster. Men lite längre in har vi en avdelning för homosexuella, invandrare, handikappade, baby. Kom, vi tar det. Vi går med ett hela rundbilder. Ja, ta bara runt. Det finns en dörr bredvid soprummet. Ursäkta störningen. Ja, vi vill ju inte alls servera sådana där. Men ja, det vet, gör det inte det. Ja, då har vi tidningsrubrikerna direkt. Nu för tiden är det som att alla ska vara överallt och alla ska ha det bästa. Så är det verkligen. Det var bättre förr, sa du. Nej, för det är inte så bra att vara rädd. Rädda döden!
Men när då? Snart. Imorgon. Släng ut slipsgubbarna! Fick hela 9,5% i min senaste siffromätning. Herregud! Jag är inte förvånad. Vi låter det galet för dem. Ja, verkligen. Lyssna nu. Jag hörde igår att ni var helt icke på honom man hade tagit sin fru. Det är ohyggligt!
ganska stor grupp. Vad ska vi ta oss till? Guantanamo. Va? Tar de emot alla i vår problemgrupp där länge? Ja, alltså vi ska inte skicka dit dem. Nej, vi ska skapa vårt eget Guantanamo. Vi har studerat hur amerikanerna har hanterat fångläget i Guantanamo. Och det kan vara en lösning. Om vi skapar ett eget Guantanamo för alla i den här problemgruppen så håller vi den här gruppen isolerad och på avstånd från alla normalfungerade samhällsmedborgare. Men vad kommer folk att säga? Det kommer ju bli ett ramaskri. Ja, alltså, men folk glömmer så fort. Det kanske blir lite turbulens i början, men det kommer att gå över när folk märker fördelarna. Ja, men då slipper vi ha den här gruppen sen springandes ut på gator och torg. Guantanamo har varit fångläger i över 10 år nu. 10 år! I början var det en upprördhet, men nu är det få som ens pratar om det. Nej, ingen pratar faktiskt om det. Alla har glömt. Och vi ska inte heller kalla det för fångläger. Vi har ett annat, mycket bättre namn. Rehabiliteringsläger. I Gullspångs kommun. Va? I Gullspång? Ja, det är den bästa. Det är mycket yta, många tomma lokaler och det kommer också att ge nya arbetstillfällen till kommunen. Det är ju bra. Det är mycket arbetslöshet där. Så, och kostnaden? En bråkdel av vad den här gruppen kostar samhället idag. Det låter ju bra. Ja. Då tar vi beslut. Alla för? Ja. Alla jobbar emot? Nej. Bra. Det kallar jag effektivitet. 277 000 flugor i en semester. Jaha, vänta nu lite grann här. Vänta, vänta. Är det verkligen så här vi ska ha det? Nya spelregler, men är det ändå samma spel? En ond värld med en galen, absurd värld. Men är den då inte lika ond? Ja, men gud, Hans! Jag ska avbryta hela tiden. Det är nu det bara blir lite kul. Ja, men det följer ju bara manus. Ja, men det är inte lite musik snart då? Nej. Man kan dansa till. Inte som det är planerat. Typiskt. Jaha, vad blir det nu då? Ja, nu den här scenen handlar om vad är det som får oss att välja livet, trots allt? Välja livet? Det är en viktig fråga. Min bästa vän, definitivt. Hon känner till alla mina bra sidor och dåliga sidor. Och man kan bli arg på henne och hon på mig. Jag vet alltid att hon finns där. Jag vet att hon alltid kommer att tycka om mig. Vad säger ni? Vad är det som får livet? Vad är det som gör livet värt att leva? Mitt jobb som verkställande direktör. Jag tänkte, äntligen fick det jobbet som jag förtjänade. Och nu kan jag äntligen köpa allt jag vill ha. Som den där Porschen och den där lägenheten. Och alla, absolut alla, kommer köpa till mig. Jag kommer inte på något. Ja, men alltså, det är ju allting hela tiden, varje dag. Jag minns en sommardag för länge sedan när barnen var små. Och det började ösregna och det var så himla varmt och skönt. Så ungarna, ja, vi sprang in på oss badkläder och så rusade.
surgubbe och såg mig och så var han gjort någonting om att han kanske borde göra en golv. Ja, jag sa det åt han, men gör det du om du mår dåligt. En solnedgång, hur trött och sliten man än känner sig. En solnedgång vid havet, hur trött och sliten man än känner sig, så piggar det upp. Det är så obeskrivet vackert. Det där obeskrivet vackra. Toppen, min son. Det var en gång över julen. Han trodde han hade öppnat alla paketen. Och så hade han inte fått eller den där leksaksbilen han hade önskat dem. Så mamma, är alla paketen slut nu? Du vet, lite med gråten i halsen. Men det fanns ju ett kvar och jag visade honom det. Och han slet upp det. Och han sa, Saben. Tack mamma. Min katt? Ja, min katt! Jag är allergisk mot päls. Nu är jag. De absolut bästa synerna är felsynerna framför tv med min kille. Lite ost, lite vin och fångarna på kortet. Det räcker för mig. Ja, han är bra. Men låt det fortsätta på lördag. Nej, det går på fredagar. Det har jag alltid gjort. Nej, fast på fredagar är det Let's Dance som är så himla bra. Inte hela året, väl? Men då är det bra. Nej, fast det är inte så himla bra. Det är så himla bra. Det är så himla bra. Efter matchen, finalen, när vi vann hela jag skiten. Alla var så galet glada. När vi gjorde 3-2 i slutet, då var det som att hela världen exploderade. Jag jävlar kommer jag att minnas denna stunden som gäller mig lever. Vad är det som gör mig i livet värt att leva? Är det minnet om någonting? Är det nu? Eller är det kanske drömmen om framtiden? Ja, fast komma fram. Måste man komma fram hela tiden? Ja, såklart. Som verkställande direktör är oerhört resultatinriktad. Fram till hjärtligen. Och vi kommer på fredagar, jag är säker. Men ha bara en snäll och mosig katt. Bollen är rund och matchen är inte slut förrän den är slut. Ja, nu får ni ta och lugna ner er lite här. Alltså, det är väl olika saker för olika människor. Jag förstår fortfarande inte vad det finns för alternativ. Men det gör jag! Det håller så länge det håller. Vilket då? Livet eller vadå, kärleken? Allt. Du vet det. Vadå, vad är det du vet? Svaret på din fråga, på vad det är som gör livet värt att leva för mig. Ja. Det är ju allt det här. Känslan av att allting är möjligt. Julia, lyssna på mamma och gör som hon säger nu. Ja, jag blir så orolig. Jag faktiskt blir sjuk. Jag gör som morsan säger nu. Gå in. Romeo, har inte du tentamen imorgon? Vad säger du, mammas gulle? Ja! Du var väl dess på ordentligt, som du får din examen. Tänk, som du är mäklare, som din far. Det där är din dröm och det är inte min. Men det är din stora chans. Jaså, du säger det? Ja, du lär ju inte bli fotbollsplats nu i alla fall. Bäst att plugga på duschan. Du, vad som helst, bara inte bli som dig. Snygg menar du? Ja, men sluta bråka med din syster.
titta där på den familjen, va? Sitter där jämt. Har de inga jobb att gå till, va? Nej, de lever säkert på bidrag, som jag tror. Ja, det är ju i och för sig söndag, så jag måste säga... Ja, du, i alla fall. Ja, jo, men lata ni dem, det kan man ju se på dem. Ja, just. Ja, speciellt den där Romeo, han är värst. Ja. Han tror att hon är någonting. Ja. Jag hatar verkligen de här typerna. Sitter där och flinar. Det var mycket bättre innan de kom hit. Jag undrar var de får sina pengar ifrån. Alltså de har aldrig jobbat. Säkert någonting olagligt. Sån Julia är ju hemsk. Hon tror visst att hon är någonting. Jag står inte ut längre. Vad ska vi göra? Vad vill du att vi ska göra? Jag vill resa härifrån. Lämna det här dårhuset. Se nya platser, träffa nya människor. Med dig. Då reser vi. Hur kan vi det? Älskade Julia, hur ska det gå till? Romeo. Ibland så känns det som om allting är redan för sent. Julia! Men Julia, vad gör du här ute nu igen? Jag blir så orolig. Romeo, den där flickan är ingenting för dig. Hon sitter i rullstolet. Och det gör ju jag också. Tycker inte du blir riktigt som det är? Ska vi ta hand om henne också, menar du? Julia. Kom in nu så får vi prata om det här. Du måste förstå, det här fungerar inte. Nej, och det är för ditt eget bästa, Julia, så kom nu. Nej, jag kommer inte. Men jag blir så orolig. Vi ska inte ha med den där familjen att göra, Romeo. Romeo, det finns så många bra flickor och trevliga familjer. Du hittar snart någon. Jag menar, hon är varken fin eller bra. Eller kommer från någon trevlig familj? Sluta! Du bara vågar säga ett enda ont ord om den där kvinnan. Hon där är min älskare. Passa er väldigt noga. Och ni har ju inte en aning om någonting. Jag älskar henne. Så håll igen era vidriga, stinkande, fula käftar. Inte ett ord till. Om du går i närheten av min skulla en gång till. Då jävlar! Hur har du tänkt dig antingen duschan? Ni kommer inte klara er. Ni kommer aldrig att gå. Ta ditt förnuft till fånga nu, min son. Det här går över. Julia, du får 5 minuter på dig nu och ta farväl. Sen kommer du in. Annars så kommer jag ut och hämtar dig. Så, vad har vi gjort? Jag är så orolig. Vad ser du när mamma är orolig också? Romeo! Jag har bakat muffins, samma som du tycker om. Du kanske ska få smaka på pappas whisky också. Jag orkar inte mer. Jag orkar inte höra era små, elaka, missumsamma röster. Ni var ynkliga. Kan ni inte bara gå härifrån? Försvinn härifrån! Lämna oss i fred! Försvara dig när de angriper dig. Jag kan inte ge dig det liv som jag vill ge dig. Det går ju inte. Alla himlens stjärnor vill jag ta ner till dig och ge till dig. Men det går inte. Jag klarar det inte. Förlåt. Vänta. Ge inte upp. Du måste
måste tro lite. Om du måste gå, så gå. Jag förlåter dig. Jag förlåter dig. Men jag vill, och jag hoppas att du orkar vara kvar. Jag älskar dig. Kom. Varför skulle inte vi kunna klara det? De vet ingenting. De har ingen aning om, de är bara rädda. De har ingen aning om kärlekens kraft och vad den kan göra. Kom Romeo. Kom. Min älskade. Kom. Ta min hand. Och du kan lyfta mig när jag faller. Du gjorde det nyss. Och du kan försvara mig när någon angriper mig. Det har du gjort många gånger. Du gjorde det nu och du kommer att göra det igen. Och himlens alla stjärnor har du redan hjälpt mig. Jag vet, jag känner. Jag har dem här. I mitt hjärta. Allting som har gått förlorat. Alla drömmar. Minnen. Idéer. Allting som skulle bli bra. Var är det nu? Det kan inte bara försvinna. Och man bara letar. Man bara letar tills man hittar det igen. Och inte ger upp. Någonstans måste allting finnas kvar. Är det tillbaka man ska resa? Tillbaka i tiden till den plats där alla gamla vänner har sina unga ansikten och bor kvar på sina gamla adresser.
Eller ska man kanske bara söka sig tillbaka? Till just den där platsen eller det där ögonblicket när man hade allting som man tappade och som man alltid ville titta tillbaks till. Ni vet, sig själv. Eller tron. Eller vad man ska kalla det. Ja, tron. Tron på att det är möjligt. Allt det där. Drömmarna, lyckan, kärleken. Tron på en bättre värld. En värld som är för alla. Vad var han sa? Du ska bli en trollkarl nu. Visa människorna allt det som är magiskt i deras värld. Ja, jag känner det så starkt. Det finns kvar. Någonstans. Paris. Paris för länge sedan. Paris var bra. Där fanns det. Då. Där fanns allting. Precis allting. Allting var möjligt. Och Paris finns väl kvar? Jag vet. Paris är inte som det var då. Det sitter andra människor på kaféerna. Och det finns ingen där nu som minns mitt namn. Och jag är inte heller den jag var. Benen bär mig inte. Kroppen vill inte göra det som jag vill. Och jag orkar inte allting som jag orkade då. Visst. Det är så. Ibland känns det som om allting är för sent. Men jag ska resa till Paris. Jag ska försöka bli den som jag var menad att bli.
en gång, för länge sedan, sträckte jag handen genom molnen för att röra vid himmelen. Och jag brände mig på solen. Men jag ångrade mig inte. Jag ångrar mig inte. Jag skulle gärna göra det igen.